Okej, är du klar? Jag trodde Pavlova var en kake. Ja, det kanske. Detta är en baby. Okej, då sätter jag mig in och så skyver det, va? Är du klar? Ja. Ja, sätt igång. Her bor vi, ja. Er det ikke fint? Det var litt opppussing da, så blir det tipptopp. Hei, hei, hei. Veldig bra jobba. Takk for hjelpen. Tenk å bo i helgehuset. Stakkars.